Hej, jag har tänkt på en sak. Ett uttryck man får höra ganska ofta nu för tiden är att man måste krossa de antidemokratiska krafterna. Och när hör man detta då? Jo, under demonstrationer mot till exempel Sverigedemokraterna. Vissa tar ju det här mycket långt och börjar slåss och bråka under de här demonstrationerna. Bara för att försvara demokratin. Det där partiet står ju inte för de demokratiska värderingar vi har i det här landet. Vad vissa tydligen har glömt är att i vårt lands demokratiska grund så står det yttrandefrihet. Yttrandefrihet. Och åsiktsfrihet. Alltså, man har rätt att yttra sig vad man vill. Och man har rätt att uttrycka sin åsikt, oavsett vad den åsikten innebär. Så de som påstår sig vara demokrater och sen går ut och fightas och slåss under demonstrationer är enligt mig inte speciellt demokratiska. Och ska man börja slåss med dem då för att de inte är demokratiska? Jag personligen tycker att alla har rätt till sin åsikt och alla har rätt att framföra den. Det är som oavsett om jag tycker om den eller inte. Det är det som jag älskar med Sverige. Det är det som jag älskar med det här landet som gör att det här landet är så fruktansvärt bra enligt mig. Det är att alla har rätt att framföra sin åsikt. Och i och med det så har naturligtvis de som inte tycker om din åsikt rätt att framföra sin åsikt. Men de ska inte förstöra för mig att framföra min åsikt och jag ska inte förstöra för dem att framföra deras åsikt. Det finns ett jättebra citat. Jag delar inte dina åsikter, men jag är beredd att dö för dina rättigheter att framföra det. Vad tycker du? Skriv i kommentarerna.